En väldigt känd låt handlar om en väg i Amerika som heter Route 66. I min tappning så blir det då Route 66, så handlar det om en sömmerska som är 66 år gammal, som ni förstår. Och hon syr västar. Route 66 kommer där. En, två, en. Om du har någon plan att sy en väst, spola en NK eller kappal eller dressman, de är pest. Nej, sy din väst hos Rut 66. Rut har på sin ålders höst faktiskt sytt en sydväst åt Bernt Öst. Mest på spex, sa Rut 66. Hon kan sy i presenning på plin med resori. I gabardin blir västen fin. Hon ser ganska illa, men syr rätt så nätt ändå. Hon mäter först och nålar, snackar aldrig stålar, ringer sen när västen är färdig. Om du har någon plan att sy en väst, spola NK eller kappar, de är pest. Sy din väst hos Rut 66. Lägg in! I presenning på plin med resori, i gabardin blir västen fin. Hon ser ganska illa, men syr rätt så nätt ändå. Hon mäter först och nålar, snackar aldrig stålar, ringer sen när västen är färdig. Om du har någon plan att sy en väst, blänten delen på den på dumba, spola en kulle dressman, de är pest. Sy din väst hos Rut 66. Sy din väst hos Rut 66. Sy din väst hos Rut 66.